Jag är nästan där. Nice. Min assist. Jag kommer. Como estás? Smäller på, eller? Ja. Tio injuries has this job site suffered. Rest. Gick och dumpade på honom. Det var en afk. Kick honom. Mm. Den har väl ingen pengar på Helkis. Sorry. Jag visste inte att det blev matchen snabbt. Förra gången så blev det en på post. Den site bluffade och en Micke, på post. Micke kommer från CT. Ja, fortfarande en på post om han inte dog. Den är blaskad genom väggen. Bakifrån. Bakom. Okej, han börjar klicka tomt mag. Behöver jag köpa Kev också för att Örset har skjutit slut på min Kev. Jag sköt i ansiktet så var inte jag. Just det. Jo, du sköt mig två gånger. Du sköt däremot min Kev. Han prickade mig inte. Tog bara det där med dig. Åh, då du kör mitt tror jag. Oj. Det är nio grabbar i spawn! Det är ditt alla i spawn! Alla i spawn! Kom bara, planta. Jag dör ju nu. Ah, jag springer för livet! Du flyttar på dig! Jag är så jävla kul att bara skjuta dig. Men kan du göra öppet eller? Då kommer jag TK i varje runda. kan göra det här? Ja. Sådär. Man kan dinka med hela små. Får se då. Vilket hopp. Nej! Pelaren. Oj, han skjuter på mig. Runt den här pelaren, fast utsidan liksom. Men nu dör jag. Nu är jag fan. Vi är över. Vänta, kolla på det här. Oh, jävla noob. Du överlevde ju. Ja. Åh! Känslan. Jag lägger den. Jag kan också lägga. Lägga dig. Jag kommer. Du kommer nu! Nu står det 11 injuries. Tack vare denna. Det är väl när man hoppar ut från mappen du gissar på. Ja. Nice. Jag vet inte om någon är bakom dig, Robin, det är bara gå. Ingen sandbox. Sidor där. Han är vit. All clear. En sight! Heaven! Vi är såld alltså. Holy smoke, really. Jag kommer i min pappas röv. Nej! Nu är det någon som har droppat bomben på helt fel ställe på mappen i alla fall. Det är mitt. Jag är kritvit. Oj, jag dör nu. Heaven. Ja. Heaven var dåligt. En till. Smoka låga. Heaven är kvar. CT kanske. Ah! Han dog. En CT-spawn. Nej. Jaha, nu menar den Heaven. Jag menade Heaven på... Jaha. Är det något? Ah, mig. Hur länge är du hemma då? Ja. Vet inte. Om jag drar jag i oktober.
Även. Död här, man. Jävlar, två på bägge bara, kom in. Död sidan. Smokar heaven, tror jag. En är CT, då pushar B också. De kommer ha bomben när som helst. Bra. CT spawn. They will have the bomb. Död CT. Sista var en push B, tror jag. Okej. Okay. Då gick han tillbaka. Bang, bang, a den, dun, ba, den, ka, dens. Bang, a da, bang, ka, dens. De körde tre på B nu. De körde två på A, men ingen höll ramp. En höll sido, eller en höll heaven. Men han kutade därifrån så fort det blev action. Mm. Märkte holes. Mm. Utesido, utesido, utesido! Ah! Oh, jag chokar alla skott. Jag brukar molla där varje runda. En kommer bakifrån, tror jag, must. Är det så? Mollar... en låga, en låga, kanske? En sido. Sido taggad. Stinkade ju spawn. Han står i mot sett mot heaven liksom. Ja, det sitter. Grenade. Jävla skugga man såg där. Lägger bisen. The future is ours. Ligger bison. Chefen fanns helt rätt på den banan. Nej, man. Ja, men jag laddade den där. Ja. Nu ska jag sätta på sidan. Den har vapnet uppe. Oj. Aj, EK-maskin. Nej! En CT, jättetaggad. En B, precis där. Där är fan misär. Greger. Han är jättelåg på sajt. Vad gör ni? Det var inget kul. Låga. Enkelt! Jag vet inte vad man lägger, you're illegal at Windows. Jävla misär, jag går och jagar med kniven. Och så får Razz mig på vägen mot honom. Han kommer mot mig! Nu kan inte gå av på den här. Oj! Instaban! Nu är de sur. Oj. Fan vad... Det var enkelt. Jag fick storslösa den. Jag köpte bistånd varje runda för ändå mest spenderade pengar. Du dog väl hela tiden?